gäller att ha koll på nummer 9 i Kalmar, Marcus Antonsson. Han får frispark i den där. Nej, det får han inte. De har publiken inte nöjda med domslutet när Antonsson går ner. Rejäl smäll där. Spelet fortsätter. Vojtom för AIK. Hur gick det med Antonsson egentligen? Uppe på benen nu. Vahoui som kommer in mot Antonsson.